Välkommen tillbaka till en helt ny video här. I dagens video ska vi lackera lite grejer och vi börjar med mina fälgar. Kolla förra avsnittet om ni inte redan gjort det och de andra avsnitten som finns. Så nu är de helt förberedda här. Nu ska vi ta primer då. Och jag ska ju då lacka fälgarna i denna färgen. Neongul liksom. Så det är rätt nice. Och till den rekommenderades det att ha vit sån här. Så det har jag köpt. Så nu ska vi skaka denna i 2 minuter. Så vi skakade den i cirka 2 minuter sådär. Jag har lackat lite grejer förut men jag kan inte det här egentligen. Men man ska ju inte få det att rinna va? Ja, bräck åkte hem nu men vi är i alla fall klara för idag. Inte för videon, men för idag. För att det måste ju, vad heter det, torka i 2 timmar. Blev så här lite dålig på vissa ställen. Men det här är ju bara grundfärgen. Men det är så här typ, här för jag har repat upp så blir det lite repo. Men det får man ju förvänta sig när det är liksom en gammal sleten fälg. Liksom från 2008 eller vad den här fälgen kan vara ifrån. Jag vet inte vad det är. Så där då är det nästa dag. Jag kom precis hem från skolan. Och ska helt enkelt sätta igång nu då att spraya på den här färgen. Men innan vi gör det, man ska matta ner grundfärgen lite. Så det ska jag göra nu helt enkelt. Jag kommer använda mig utav ett sånt här sandpapper, vilket är 600. What we do here is go back. Så nu ska vi ta dem här och montera dem helt enkelt. Och sen ska vi på med fälgarna och bromsuget fram här. Så let's go! Nu är det dags att då sätta på mina fälgar. Så att jag kan ställa den upp. För nu är dämparna på. Blev väldigt bra. Det blev dock på något ställe att det är lite vitt så här, men jag ska täcka över det sen med lite svart färg, lite lätt så. Men annars blir det jättebra. Men innan jag sätter på framfälgen här så tänkte jag att det kan vara bra att göra rent här snyggt. Så att det blir så här svart och glansigt liksom. Och lägga på lite däckpenna. Det ser snyggt och fräscht ut så. Yeah.
Very nice. Så där då var det nästa dag här och jag satt på fälgarna, bromsoken, bromsskivorna, stötdämparen. Blev rätt nice. Ja, så det är så långt jag hunnit helt enkelt. Och hittills så ser det fan riktigt jävla nice ut. Det jag ska göra nu då, det är ju att sätta på min variatorkåpa och så får vi se sen vad vi gör. Så ja, let's go! Riktigt snyggt. Yes, jag har fått hem ett paket från kj.se som denna byggserie är i samarbete med. Länk finns i beskrivningen, så checka in deras hemsida. Jag har i alla fall fått ett AGA-system här, vilket är bra eftersom att gamla var helt rostigt slut. Det var inte värt att rädda helt enkelt. Ska vi se. Det här är typ exakt samma, nästan väldigt likt mitt gamla. Det är ett Malossi Wild Lion. Och det är ett dolt trimrare typ. Vilket jag har kört med innan. Det ser typ exakt ut som det jag haft innan. Enda skillnaden är typ den är lite längre här. Och värmeskyddet är lite annorlunda. Det är jävligt snyggt. Så stort tack till KJ för att ni skickade den åt mig. Jag har redan tagit ur pluggen. Jag glömde filma det. Men... ja, så tanken är att jag ska montera det på mopeden som står lite så här nu. För jag tog bort smuts och sånt in i... Jävligt snyggt. Bam! Nu är det på helt enkelt. Tog en rätt lång tid. Så... har ni jagar... det kan inte bara vara jag som tycker att det är fruktansvärt jobbigt att montera avgasrör på. För att det är jobbigt, jag vet inte varför. Men det är bara så jävla svårt. Jag använder inga spacer-grejer nu för att det verkar inte som jag behövde det. Det är tajt alltså, men det är inte direkt där röret rör sig. Så jag kommer ha så här nu och så... ja, jag orkar inte fixa mer med det idag. Nej, jag vet inte. Men det är i alla fall på nu, så får jag se om jag kan med mig sen. Men det ser jävligt nice ut i alla fall.